Wilhelm Beck. Du är släkt med Martin Beck, eller? Ja, det är min morfar. Har du lite att leva upp till nu då? Vet du vad som är hemligheten bakom en lång och framgångsrik karriär i det här huset? Vill du veta det? Hemskt gärna. Det är att ha riktigt bra glipor här. Och se mig. Vet du hur många gånger jag fått höra att jag måste bry mig mindre under min första vecka? Alltså det var ju fan inte därför jag ville bli polis. Vad fan gör ni det jobb för? Unga människor dör här ute! Det är en kvinna i 30-årsåldern. Alltså något tror jag det är jävligt viktigt. Att vi försöker att glömma allt vi tror vi vet om Josef. Sätt dig ner. Vad är han egentligen kapabel till? Svär på mitt jävla liv, Alex. Jag har inte gjort någonting. Jag har ingenting med det här att göra. Det är mitt barnbarn. Vad fan är det frågan om? Det är för fan ditt fel att han blir polis. Släpp honom nu! Jag skjuter honom! Vad är det här? Polis! Det känns det fel, Jenny. Helvete! Du vet vilka som hamnar längst ner i helvetet? I den nionde kretsen. Josef! Det är inte mördarna. Josef! Stopp! Nej, det är förrädarna.